och dra meter bröstsimmer med Ricky Möller Pedersen på den snabbaste tiden. Han simmade på 2.28.19 i försöken. Roligt har det också att se tjejen som simmar bredvid på banan nummer 5. Hanna Brutsell som slog i ett nytt personligt igår och gick under 2.30 för första gången, vilket också då var under då JVM-kvalet. När vi då närmar oss 50 meter så är det Ricky Möller Pedersen som har haft kommandot bättre fart i simningen här. 33.55, då är hon nästan 1,3 sekunder snabbare än i morse. Ligger då Uddevallas Jessica Eriksson och på tredje platsen har vi Finlands Eera Laukkanen. Ricky Möller, hon simmade också OS-final på den här distansen. Då på åttonde plats och när hon nu då har avverkat halva distansen så får vi här en vändning på 1.10.47. 1.10.47 efter den inledande hundringen. Ja, då är det klart att det är ganska så överlägset. Har upp mot närmast följande andra placerade Emma Engström 1,64 sekunders avstånd. Och sen har Jenna Lakanen ytterligare 0,2 tid där bakom. Men som sagt, det är Ricky Möller Pedersen, världsrekord innehavaren som leder. Och när hon skulle det världsrekordet så kan vi berätta att hon hade 1.10.27 vid vändningen. Så att det går inte i världsrekordtempo, men fortsatt en fin simning utav Pedersen som nu närmar sig upp. Det var ju då 2013 som vi slog det här världsrekordet i Barcelona. Ricky Möller Pedersen dock upp nu till Kulebom och bakom Ricky Möller så är det nu en tight fight om mellan Linköpings Vilma Ekström, Vilmans Eera Laukkanen och Västerås-simmerskan Hanna Brutsell. Men Ricky Möller gör rollen inte på idag utan det är då danskan som kommer att vinna den här finalen. Det gör både på en sluttid på 2.25 och 59. 2.25 vill man få för att vinna Ekström från Linköping 2.28.